Hej! Jag arbetar som miljökoordinator här på Stockholms universitet. Din viktigaste kontaktperson för miljöfrågor är din institutions miljörepresentant. Du kommer strax få träffa en. Men först ska du få en inblick i miljöledningssystemet. Kort kan man säga att universitetets miljöarbete styrs av de vedertagna miljöledningsstandarderna ISO 14001 och EMAS. Enligt standarden för miljöledningssystem måste vi ha en organisation för miljöarbetet. Vi måste också ha en policy, ett viktigt dokument som beskriver vår ambition för miljöarbetet. Vi behöver också ta reda på hur vi påverkar miljön, planera arbetet genom att ta fram miljömål och handlingsplaner. Exempel på mål är att minska förbrukningen av kopieringspapper med 5% eller att möjliggöra källsortering för studenter. Det är faktiskt mål som vi redan har uppnått. Vi har tagit fram rutiner som ni personal ska använda er av. Exempelvis för tjänsteresor, inköp och källsortering. Miljöarbetet behöver kommuniceras och personalen måste utbildas. För att veta att vi gör rätt behöver vi följa upp miljöarbetet. Når vi våra mål? Följer vi lagen och policyn? Vi behöver också veta om vi följer kraven i miljöledningsstandarden genom miljörevision. Sen behöver vi ta beslut om vad som ska förbättras. Nu är miljöledningssystemet implementerat och vi kan nu sätta nya mål. Vad står det då i miljöpolicyn? Kom ska jag visa. Stockholms universitet ska verka för att aspekter rörande miljö och hållbar utveckling vägs in i alla beslut som tas oavsett nivå och område. Ska aktivt samverka med studenter. Vad gör du? Miljösäkrar. Studentkår, omgivande samhälle och andra intressenter i de avseenden där miljön berörs och miljöarbetet kan förbättras. Att tillräckliga resurser tilldelas arbetet med ständig förbättring av miljöprestanda och att dess resurser används på mest effektiva sätt. Kontinuerligt se över åtgärder för att minska naturresursanvändningen och minska utsläpp till luft, mark och vatten som verksamheten direkt eller indirekt orsakar. Utan undantag följa de lagar och minimikrav som ställs på alla delar av verksamheten och där möjligt arbeta efter högre krav. Säkerställa att alla medarbetare, oavsett anställningsform, är medvetna om innebörden av ett strukturerat miljöarbete och får relevant utbildning i dessa frågor. Hallå där, hej. Jag är miljörepresentant och ska jag vara med nu eller? Alldeles strax. Först ska vi prata om miljöaspekter, men varför ser du ut så här för? Ja, men det passar väl jättebra. Vi ska prata om miljö, då tänkte jag att det här är perfekt. Jättebra, men var dig själv. Vi ses snart. Okej, hej då. Miljöaspekt betyder orsak till miljöpåverkan. Universitetet påverkar miljön på många olika sätt. Här följer de viktigaste miljöaspekterna som du behöver känna till. Forskning, utbildning och samverkan. Lär vi ut och sprider kunskap om miljöfrågor. Tjänsteresor. Hur reser vi? Med flyg eller tåg? Energianvändning. Hur använder vi vår energi i vår vardag? Avfallshantering. Källsorterar och återvinner vi? Inköp och upphandling. Vad köper vi för produkter och tjänster? Materielanvändning. Vad innehåller de produkter och tjänster som vi använder? Kemikaliehantering. Hanterar vi kemikalier miljösäkert? Utsläpp i avlopp. Häller vi ut någonting som inte borde vara där? Nu ska vi prata organisation. Hej igen. Ja, jag är som sagt miljörepresentant på min institution. Det betyder att jag leder och samordnar miljöarbetet på uppdrag av min prefekt. Och det är prefekten som ytterst ansvarar att vi följer miljöpolicy, miljömål och handlingsplan. Som miljörepresentant så sprider jag information om nyheter och förändringar till mina kollegor. Just nu så sitter jag här och skriver ett informationsmail som jag ska skicka ut lite senare. Det är även jag som har satt upp lappar i Pentryt om källsorteringen. Kan du inte hitta svaret på din fråga här på miljövebben så kontakta din miljörepresentant. När institutionens miljörepresentant behöver stöd vänder hon sig till miljösamordnaren på sin områdesnämnd. Hej, jag är miljösamordnare för den universitetsgemensamma verksamheten. Och det här är mina kollegor från de andra fakulteterna. Eller motsvarande. Hej! Hej! Varje fakultet utser en miljösamordnare som ska samordna arbetet inom fakulteten och mellan fakulteterna. Vi träffas var 3:e vecka tillsammans med miljökoordinatorn. Hej, jag är ordförande i Miljörådet. Vi samordnar och följer upp miljöarbetet här på Stockholms universitetet
och vi redovisar det för rektor. Om du har frågor kring miljöarbetet så hör av dig till mig. Som sagt, jag är miljökoordinator och jag arbetar för Miljörådet och samordnar det övergripande miljöarbetet. Som ni märker så är vi många som arbetar för miljön för att underlätta för dig som anställd att vara miljövänlig. Det är bra, för alla behövs för att minska universitetets miljöpåverkan.